vänner i YouTube och välkomna till Melkers kanal. Hej hej. Ska vi spela Fortnite? Och jag spelar Milton, Loke och Melker. Okej, ifall ni undrar vem han andra är som vi spelar med, då är det Milton. Det är han som var med i Rocket League videon. Han som var med i Rocket League-videon, han är med också. Mm. Eller hur, Luke? Var ska vi landa? Vi landar i mitten. Okej, bra. Kommer ni kolla på den här videon sen? Ja, jag kollar på din Rocket League-video. Hela? Var den rolig? Ja. Tycker du att jag ska göra mer? Ja. Men Milton, vad ska de göra? Varför lägger du Loke? Nej, jag väntar. Ni ska prenumerera och likea och kommentera. Var en kompis Leiva? Oh my god. Kommentera någonting jättebra. Kommentera apa så får du en shoutout i nästa video. Det är någon här, vet jag. Jag vet. Allt HP. Han är där. Han är där. Han gjorde sönder. Ja, en död. Vad är det? Åh, fly! Okej, det är inte jag. Han andra lövade. Han är inte med längre. Jag tar den. Glöm inte att prenumerera på... Ska vi ta en shoutout i slutet på din kanal? Mm, det kan vi göra. Ja, du är ju grym som är med i min kanal. Okej, eftersom att du har hjälpt mig lite med YouTube så får du det här. Eller? Ja, du har i alla fall hjälpt mig lite. Så. Det är den här borta. Vid mig. Jag ska bara ta, nej, jag tar den. Han är borta. Han är uppe på taket! Hjälp, Milton! Död. Bra! Hur många prenumeranter har du nu, eller? Ja, han har också en sån. Pushar lite. Hur många har du? Jag tar bollen. Jag har... 418, ja det är bra. Ja, alltså jag behöver den här, jag har röda så himla många med dem. Okej. Okay. Alltså, jag vill ha den, jag vill tusan ha den. Vilken? Ska jag byta SMG'n mot DMR'n eller ska jag byta... Vänta, Mille, vill du ha den här emot ditt medkit? Ja, det behöver du. Tack. Jag har redan den här. Okej. Okay. Jag har två medkit. Okej, tack. Vad ska jag göra, Melker? Kan jag få lite SMG-skott? SMG-skott? Är de här? Ja. Så. Perfekt. Men, jag byter så då. Jag behöver den här. Tror, alltså, vi har inte vunnit någon gång när vi kör på video, väl? Alltså, ja, jag har vunnit på Fall Guys i min Snapchat-video en gång.
Och jag har kommit tvåa på Fall Guys på min YouTube-kanal. Vet du, en gång jag har sett på den här YouTube-videon på poddens kanal. Det är någon här. Då spelar Duno och Tommy samma video. Ja, de är där. Alltså det är folk som är överallt. De är... Aimet är inte jättebra för dem. Men de är stark. De gör mycket skada. Ja, det kommer en. De säger mig lite dåligt. Oh my gosh, du gjorde sönder den. Bra. Jag behöver den. Jag fick upp på minis. Det står där, här. Tack. Egentligen så behöver jag nästan bara minis. Eller vänta, jag tar med mig medkit väl? Ja, det... Ja, bollarna istället för medkit istället. Jag tar med mig bollarna och så tar jag och byter. Ja, jag kan ta minisen. Mm. Kommer du kolla på den här videon sen? Ja, det kan jag göra. Alltså... Mikael, vi tar vår gitarr och går dit här. Var? Jag tar mina bollar dit. Jag offrade mina bollar. Nej! Jag kommer dö. Jag kan hjälp. Jag kan inte, jag kommer. Jag har min gitarr. Jag campar i trädet. Men dö den blåa. Han har blått hår. Han hilar sig. Nej. Vänta. Hoppa ner och sen ta gitarr. Ta gitarr. Den här videon är redan 8 minuter. Är app. Alltid bra att ha. Jag vill bli i samarbete med Air App. Ska vi göra en sån här Pixel Strike 3D i nästa video? När jag har laddat ner det spelet. Eller? Vad sa du? Okej, nu. Alltså, vad? Jag måste vinna det här gamet nu. Jag har inte vunnit någon gång i hela, alltså. Jag har inte vunnit någon gång.
är allt. Alltså. Alltså, ja. Okej, vi kör nu. Han är inte här. Ja, ah, tjena. Efter den här matchen så tycker jag vi ska vi stänga av videon efter den här matchen. Ja, det kan vi. Men ja. Kommer pappa av mig 2 veckor? Mm. Kommer pappa av mig 2 veckor? Vad ska vi göra i nästa video kanske ni undrar? Okej. Melkes. Okay. Mille. Jag kommer berätta för tittarna vad vi ska göra i nästa video. Okej, jag drar ner ut då. Okej, jag gömmer mig. Okej, nu. Vi ska... Okej. Vi klipper till Mulker 2. Okej, nu. Vi ska alltså göra den här videon där vi spelar ett spel som heter... Vad? Pixel Strike 3D! Oh, oj, vad är det? Okej, okay, hörni. Där fick Melke 2 berätta. Jag vet inte vad han sa. Är någon som jagar mig, Milton? Ja, men jag dödar någon. Jag kommer. Jag tar min gitarr. Ja, jag dödade han! Ja, bra. Så! Oh, en Rocket League-bil. Ah, det är någon där, det är någon där. Nej, Melke, han är vit, han är vit, han är vit. Jag har inget vapen! Vart är han vita? Han drog med gitarren. Han är där. Jag drar. Eller jag drar den ner. Ta inte bil bara. Ta min hyl. Dra till rebooten där borta vid macken. Jag tar bilen. Ja, så ska jag köra dit bort. Varför? Det går snabbare. Här har du vapen. Vapen. Min pan. Okej. Här. Vi behöver ha mycket loot. Kolla vad jag har hittat för ett nytt vapen! Ja, en död, en död, en död! En död, Melke! Melke, göm dig, låt han hila! Sen går du på honom! Yes! Melke! Yes! Är jag så bra, är jag så bra? Melke, du har 5 HP. Jäklar! Kom inte! Jag går och reboostar. Ska jag gå och hitta heal först?
Ja, jag hyllar dig. Nu drar jag ju med den andra killen. Ja, men dra bara, dra bara. Jag är borta. Jag drar dig iväg. Oh my god. Vänta, Mille, Mille! Här borta! Kan du? Når du? Jag drar. Okej, dra till kortet när de har gått. Jag vet inte när de har gått. Det behöver heal. Men ser du mitt kort? Kolla mot mitt kort hela tiden och se ifall de är där. De är där! De åker mot dig, tror jag. Nej, då tar jag min gitarr. De är där hela tiden. Ja, de letar efter dig. Jag drar mig lite närmare dig. Vart är de? De är ju där med mitt kort. Vart är de? Ja, där. Där borta. Nu kan du nog dra. Bara du går försiktigt. Jag har glömt att vi gör en video. Hur lång är den? Ja. Men jag ger dig en shoutout nu då. 17 minuter och 51 sekunder. 18 minuter. Ungefär. Den är ungefär 18 minuter, ja. Alltså, är de i busken? Nej. Då hade de attackerat för. Jag måste hila in när jag går fram. Ifall de kommer. Kolla. Åker de med bil? Nej, jag tror inte det. Jag såg en person springa in. Ja, där bort åker de. Ska jag dra det? Du kan dra smyg till bensinmacken och gå in i bensinmacken. Du skrek jättehögt. Okej, men ska vi avsluta videon? Tyckte ni det här var en bra video? Då får ni gärna likea och prenumerera. Ha det bra. Ska du skrika hej då?